Hej och välkomna till Carnegie. Jag heter Mattias Karlsson och är aktieanalytiker. I denna intervju ska vi fokusera på ett bolag som heter Haki Safety. Och med mig på linan har jag VD Sverker Lindberg och CFO Thomas Hilmarsson. Gentlemen, varmt välkomna. Stort tack. Tack så mycket. Ja, Haki har precis släppt Q2-rapporten och även om den organiska tillväxten föll med 6% och marknaden var fortsatt avvaktande i kvartalet så verkar det som att det finns viss optimism inför andra halvåret. Så vi kan väl börja med, hur skulle ni vilja sammanfatta det gångna kvartalet och vilka nyckelpunkter vill ni lyfta fram i Hakis affär som vi bör fokusera på? Om jag börjar så kan jag säga som så att det var en förväntad nedgång i omsättning och vi jämför oss mot ett väldigt starkt föregående år. Och vad vi ser är att det är en avvaktande marknad och samtidigt ser vi en avsaknad av större engångsbeställningar. Och det har vi pratat om tidigare för det är ett naturligt inslag i vår affär, de här stora engångsbeställningarna. Och de kommer oregelbundet och därmed så slår volymen ganska mycket mellan kvartalen. Så det är då på den lite svagare försäljningssidan. Vad vi vill lyfta fram som positivt är ju den höga bruttomarginalen och det är tre punkter som driver detta. Det ena är effektiviseringar i vår försörjningskedja. Den andra delen är en mix, det vill säga vi säljer mer eller har mer strategisk uthyrning jämfört med tidigare. Och den sista punkten är att vi har högt kapacitetsutnyttjande i vår produktion. Och det sistnämnda kan ju då tyckas konstigt när vi har en låg försäljning, men vi ser en väldigt fin volymutveckling inom strategisk uthyrning och därmed fyller vi vår produktion och den intäkten tar vi över tid. Thomas, har du någonting du vill lägga till? Jag skulle vilja också lyfta fram den fina bruttomarginalen som är dels både högre än Q1, men även högre än föregående år, som en väldigt positiv del. Och även då lägga till att vi under kvartalet har tecknat ett nytt kreditavtal på 500 miljoner kronor, som löper i 3 år och innebär en säkrad rörelsefinansiering för befintlig verksamhet och lämnar fint utrymme för investeringar i både organisk tillväxt och förvärv. Och vi kan bygga vidare lite grann på marknaden också. Om vi tittar på de olika geografierna och sektorerna vi är aktiva inom så ser vi att nybyggnation av bostäder är ju den svagaste marknaden. Och det ser vi både i Sverige och i Österrike en svagare försäljning. Medan som tidigare energi i Norge går väldigt bra och det gör även infrastruktur som vi då har mycket av i Danmark och i Frankrike. Storbritannien, där saknar vi de här stora beställningarna som vi har haft tidigare och därmed så kommer Storbritannien fram lite svagt i kvartalet. Men som du nämnde så mycket aktivitet i marknaden. Okej, ja, men stort tack för den sammanfattningen. Ni pratar ju fortsatt om en avvaktande marknad och avsaknaden av större engångsbeställningar, men samtidigt då så har ni väldigt hög kapacitetsutnyttjande i era produktionsanläggningar då. Hur ska vi tolka den här situationen? Det är ju i den här tiderna med lite höga räntor så, eller förhållandevis höga räntor, så är det större efterfrågan på strategisk uthyrning. Och vi ser ju ett behov av våra produkter fortfarande ute på marknaden, men då blir det ett skifte från traditionell försäljning till strategisk uthyrning. Så vi ser ju att vi har tagit marknadsandel på en del kategorier och geografier just tack vare strategisk uthyrning. Sedan ser vi det också på vårt, det äter ju kapital och det binder kapital på kort sikt, men över tid är det en väldigt fin affär. Och säkert i rapporten då så lyfter ju du fram att orderboken är kort, men trots detta då så ser ni positivt på det kommande halvåret då. Kan du ge oss lite mer kött på benen varför du är optimistisk? Vi har ju en väldigt noggrann struktur och process där vi tittar framåt just för att förstå efterfrågan och sedan för att kunna planera vår försörjningskedja.
Och i den här processen så ser vi att kunderna har mycket aktivitet framåt och vi ser en potential till att efterfrågan och marknaden inom vissa sektorer, ska jag tillägga, kan komma att gå bra under hösten. Vi tror till exempel inte att nybyggnation av bostäder kommer igång. Det är någonting som kommer att ta tid innan det kommer tillbaks. Medan däremot både energi och infrastruktur är områden där vi ser mycket aktivitet. Och det är då vår förhoppning att det här ska göra att andra halvåret, eller det gör att vi ser ljusare på andra halvåret än på första halvåret. Ni presenterar ju då nya finansiella mål i anslutning till kapitalmarknadsdag i mars. Och ett av målen är att nå en EBITA-marginal på 10%. Och senaste kvartalet då låg ni på 7,6. Och om man tittar på rullande 12 då, så indikerar den 6%. Då, vilket kan tyckas vara då en bottennotering om man ser rent historiskt. Kan ni ge någon indikation på vad som måste ske i termer av volymåterhämtning eller andra faktorer för att ni ska uppnå det här målet? Och har vi sett botten i EBITA-marginalen i Q2? Vi kan, precis som du nämner, så har vi haft en nedåtgående trend. Det har till absolut största del varit kopplat till volymnedgång. Och om man ser i kvartalet specifikt då, så är det avsaknad av större engångsbeställningar, men även utköp av strategiskt hyresmaterial som vi hade. Om vi tittar på den senaste rullande 12-perioden så har vi haft flera sådana kvartal, men inte de senaste tiden. Strategisk uthyrning är ett sätt för oss att få kunder att använda våra produkter och lösningar genom att hyra dem först och i ett senare skede köpa ut dem. Och som Sverker nämner så har vi en väldigt hög aktivitet på uppbyggnad av det här just nu. Men själva effekten av det på både vår försäljning och även på vår lönsamhet kommer att komma över en längre tid. Så det är en faktor som gör att vi tror att det kommer bidra positivt framöver. Tillsammans med det som Sverker sa, att vi ser i vissa marknader och vissa kategorier så har vi positiva signaler. Vilket gör att vi tror på en positiv utveckling i framtiden för våra delar. Exakt hur lång tid det här kommer att ta och när vi kommer att uppnå en marginal som är uppemot och över vårt finansiella mål, det är svårt att svara på, just för att de större beställningarna kan komma väldigt oregelbundet mellan kvartal och att de inte är återkommande. Men det är absolut någonting som vi jobbar med att uppnå. Och som Sverker var inne på, vi ser positiva signaler. Vi kan väl lägga till också att vi har varit över vårt finansiella mål tidigare. Och då drivet av volym. Vad vi har nu utöver volym att se fram emot så är det våra effektiviseringar i försörjningskedjan. Det gör ju att vi sänker vår break-even point och därmed så höjer vi vår bruttomarginal. Och, så att effektiviseringar kombinerat med volym gör att vi kommer att uppnå det här. Okej, jättebra. Ett mål då, ett annat mål som ni har satt är ju att ni ska dubbla omsättningen på 4 år. Hälften av tillväxten då ska komma från förvärv, 1-2 bolag per år. Under 2023 gjordes inga förvärv, det var ett mellanår och nu är vi då i mitten av 2024. Vilka möjligheter ser ni och var? Vi vill ju inte gå in på några detaljer i det hela, men man kan väl säga som så att det är mer aktivitet på marknaden idag än vad det var för 12 månader sedan. Och så att vi fortsätter i hög takt och tempo att prata med bolag och utvärdera bolag. Så vi återkommer när vi kommer närmare någonting spännande. Okej, det låter bra det. Om vi då vänder oss till er finansiella styrka då, vilka muskler har ni att göra förvärv idag? Thomas, du nämnde ju precis att ni har ett nytt kreditavtal på 500 miljoner då, med en option på ytterligare 200 miljoner. Om du skulle kunna utveckla lite grann, hur ser er situation ut för förvärv?
Just det, vår finansiella ställning är fortsatt på en stabil nivå. Vi har en nettoskuld som ligger i linje med tidigare perioder. Däremot så vårt finansiella mått, NetDebt/EBITDA, går upp något i kvartalet och det är framförallt kopplat till lönsamheten, men nettoskulden håller sig på en stabil nivå. Det tillsammans med vårt nya kreditavtal gör att vi får en betydligt bättre möjlighet att både driva organisk tillväxt och olika projekt inom det, och samt även genomföra den förvärvsagenda som vi har planerat för med 1 till 2 förvärv per år. Kreditavtalet ger en möjlighet till en finansiering om 500 miljoner med en option att utöka med ytterligare 200 miljoner under avtalets löptid. Så vi ser det som att vi har goda möjligheter att genomföra vad vi vill. Nu ska vi hitta rätt objekt och det utvärderar vi löpande hela tiden. Okej, bra. Bara då som avslutningsvis, vad skulle ni vilja lyfta fram som, låt oss säga, tre nyckelfaktorer i Hakis investment case? Nummer ett är att vi är på en marknad med starka trender som talar till vår favör. Det är ju då att med en växande befolkning så krävs det investeringar i infrastruktur och energi och industri. Och samtidigt som man då jobbar vidare med höga krav och högre krav på säkerhet. Och vi med våra produkter ligger precis rätt i de här megatrenderna. Parallellt så har vi då en produktportfölj som vi har byggt och förbättrat över tiden och ligger väldigt starkt positionerade i marknaden. Och sen med våra effektiviseringar inom försörjningskedjan gör ju att vi har en väldigt fin uppsida när vi ser volymerna komma igen. Hej, Sverker, Thomas, stort tack för den här diskussionen och tack till alla er som har lyssnat. Jag önskar er alla en trevlig sommar. Tack så mycket. Detsamma. Tack så mycket. Detsamma.